jävlar! Fan, pinsamt. Robert! Ja? Är du hemma? Ja, här är jag. Tjena! Tjena, tjena. Var, vilket jävla väder. Ja, välkommen. Jag halkar där ute också. Så, ja. Hopp! Vad, vi... Robert här är en köksmästare på restaurangen vi är på här. Och det här är bara bjuden av min storlatt för hela slanten. Vad gör vi? Idag ska vi mjölksyra vitkål. Det visste jag ju, i och med att vi ska göra choucroute. Bra. Med korvar och grejer. Härligt. Då tar vi kålen med oss. Okay. Den här kan du ta med dig. Den här är viktigt redskap att ha. Hej ho, hej ho, vi lyfte gruvan gå. Hoppa fan, hoppa fan. Jag bara kan klä av mig lite här också. Hej grabbar och tjejer. Så där har vi kolen på plats här. Det här är 10 kilo. Ja. Då ska vi ha 1% salt i det. För smaken och... Det vill säga 1 deciliter. Ja, lite drygt. Sådär. Några lagerblad. Och lite kummin, både för smaken och för matsmältningen. Matsmältningen, ja. Precis. Det dämpar nämligen gaserna. Ja. Hur gör ni det här då? Kör ni ner den här bara? Nej, först så blandar du om det här så att man har blandat allt salt i det här. Sen ska vi lägga ner i krukan här. Ja. Men nu ska det inte vara lite mer kummin i lagerbladet? Det kan vara lite till. Det är det att det blir, allting blir väldigt kompakt. Det här krymper och ner till en sån här bit, va? Ja, det blir ju inte mycket kvar sen. Nej. Så nu kan du börja trycka ner kål här. Berätta om det här. Man tror ju då kanske att det är mjölk i det här, mjölksyre. Ja, precis. Ja, det är ju inte mjölk så, utan Nej. Det är ju... En bakterie som finns naturligt överallt och grönsakerna finns ju. Åh jävlar! Riktigt. Alltså när har vi hemma fast en mindre? Ja. Vi har ungefär 20 stycken stor i källaren här. Jaha, vad härligt. Den börjar vätska till sig lite redan. Ja. Nu får du köra här som vet hur man gör. Jaha! Okej, då känner jag mig plötsligt som en liten... Fikus, rent ut sagt. Så här hårt har han aldrig sett när de jobbar. Nej, det var länge sedan. 20 år sedan. Lite oftare kanske. Det är Putte som åker på det där. Det vanligt, va? Precis. Jag är fortfarande under backen. Den! 10 till. Men nu har vi ju startat processen här. Nu har vi bankat ut mjölksyrebakterierna här i kolan. Ja, nu kommer det lite skum där. Ja, kommer det skum där. Ja! Härligt. Det gick fort nu. Ja. Nu är det stampat, klart. Nu ska vi göra rent kanten. Sen ska vi lägga på locket då. Det som är viktigt här är att det ska bli lufttätt. Så. Har man ett vattenlås här. Wow. Nu kommer det inte någon syre ner. Utan bara ur den här krukan. Bubblar det här? Nu bubblar det. Kommer det stå och bubbla. Sen får man se till att den här vattennivån hela tiden finns. För den här torkar djur. Ja. Så den ska ju finnas under hela processen. Så man får fylla på den där var tredje, fjärde dag? Ja, man får ju hålla koll på det. Mm. Och ska det stå svalt, va? Ja, nu ska det stå i en kaosperiod. På ungefär 2 dagar som det ska vara 20-25 grader. Så att det börjar växa till sig med mjölksyrebakterier. Sen ska man sänka temperaturen lite mellan 20 och 15 i 2 veckor ungefär. När den kaosperioden är slut så ska den in i kyla. Stå i kyla och där ska den mogna minst 1 månad. Sen kan man njuta av den. Underbart. Men den får gärna stå ännu längre. Och det där håller oerhört länge tack vare mjölksyrebakterierna. Ja. Men då är min fråga till dig. Har du en sån här burk nu och färdig så jag kan göra min choucroute? För det här tar ju 10 veckor. Putte, han har... ordnat till här. Så här ser vi färdiga produkten ut. Trebjärn. Åh, vad gott. Det är något alldeles visst med det här. Och sen är det så nyttigt också för magen. Det var bra. Då ska jag inte störa er morgonrusning här. Nej. Tack så jättemycket. Tack själv. Hej.
Och tack för all god mat ni gör till mig när jag kommer hem. Tackar. Jag tänkte ta med mig den här. Men det får jag inte. Jag får komma tillbaka när den är klar. Okej. Jag tar den här sen. Nu går jag ur bild. Så ses vi hemma hos mig. Ciao. Vampyrerna snabbt. Har ni sett den? Polanski. Tänk dig det huset där inne när de sitter där och käkar. Där tror jag man ska äta choucroute. Choucroute är franska för surkål. Sauerkraut kan man också säga. Till detta ska vi ha lite rökt sidfläsk. Vi ska ha cabanosser. Det här är sidfläsk, det här är cabanoss. Här har vi ostkorven. Kan man ha som halsband om man vill. Sen har vi lite bratwurst, lite ostkorv, tvärtom. Det här, så här ser det ut med kassler. Det är rökt fläskkotlett. Jag har lite anklår, konfit. Det är alltså kokt länge i ister kan man säga, eller fett, så den blir så här. Det här är ett måste. Du kanske är i falukorv, ta vad du har hemma, men nu när jag gör sån här fin tv-program så har jag naturligtvis jättegoda korvar. Det här fanns på Prinsen förr i världen. Det ska jag återinföra. Men här ska ni ta falukorv och liksom vad som finns. Men först ska vi göra smördeg. Jag ska göra en liten äppelknytte med smördegsinbakat historia. Det kommer bli jättegott det här. Alltihopa. Mm, nu kommer vi hit. Här står. Quatre. Det där står och snurra lite. Har ni hört historien om killen som kom hem 4 på morgonen, bra slirig? Så stod frun så här i dörrposten. Och han bara, ja, det är bara bakar och bakar och bakar. En gammal klassiker. Hur gammal? Men mördeg. Eller smördeg, det där är när de tvistade lärde, men när man gör en mördeg så brukar man blanda i smör och mjöl och vatten och allting. Och socker ibland och sådär. Men nu gör vi äkta smördeg och då ska vi kavla in smöret. Så. Sen viker vi det här. Dra ut lite. Ja, den släpper på smöret här. Jag tror vi kör in den här en liten stund. Titta vad bra den där passar då. I kylskåpet. Så när smöret stelnar så jobbar vi vidare på den. Titta vilka härliga vinteräpplen. Fina. Ska vi ta en lämplig kniv. Ska vi göra den här lilla smeten. Det var några som känns lite fasta och fina. Lite svinn på det här, men vad gör det? Jag tycker hasselnötten är godare just till det här än valnöten. Hasselnöten har något litet bondsk över sig. Valnöten är lite elegantare, men jag är lite mer bondig utav mig. Så till exempel, där kan man ha lite råsocker i. Kan man ha lite fritt så där. Lite, oj, där låg en vaniljstång. Det är ju härligt. Mm, vanilj och så lite kanel då. En liten mandelmassa, varför inte? En pö. Mm. Lite torrt det här. Om du väntar så ska jag hämta en grej här.
ta lite bara pytte. Jag tror inte att det har någon liten sån där. Nej, man kan ha sån här. Glamrenier var skitäckligt att ha i. Vad fan vill du för någonting? Därför tror jag att jag inte tog så mycket. Det är väldigt gott ändå det här. Så. Nu är jag här. Titta vad som har hänt med den här. Nu är det plötsligt med en bakhuvud. Flytta, flytta, flytta. Titta vad bra den blev. Underbar. Så tar man ett äpple så här. Och lägger ut. Och så tar man lite, nu har jag inte den här honungen och där, men det är mycket godis. Nötter och honung och där är chefstivkex. Man kan väl lika bra lägga dem på plattsidan, det gör ingenting. Ja, titta in här nu då för sista gången. Så här ser det ut alltså. Som en calzone, pizza eller som en ravioli. Samma princip. Och jag har inte in något smör, för det är så otroligt mycket smör i smördegen som ni har sett. Och sen så trycker man till den här lite galant på sidorna. Jag kan skära lite rättvist här. Så att... Så ställer man den här i kylskåpet. Serverar med en hemgjord vaniljsås eller hemgjord vaniljglass. Och sen in i ugnen med penslar med lite ägg på så det blir så här frasigt. Så rinner det här ut. Och det är perfekt tips om man vill gå ner 3 kilo snabbt. Vad blir det för mat? Vad blir det för mat? Vi ska göra en liten amuse. En liten aptiträttare. Från av en kantarell svamp toast kan man säga. Jag tar en lök. Jag har varit ute och plockat svamp om Karl Johan 26 augusti. Större fjärre, stolt fjällskivning. Tänkte lite olja i det där, lite så. Och här har jag satt en buljong som vi ska ha till chokrotten här. Det är kyckling och grönsaksbuljong. Lite persiljestjälk. Kan vi faktiskt ta i de här löksnuttarna som blev också. Oj, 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 oj! Byter vi plats. Då har jag allting här. Varför springer jag omkring för? Då har vi lite Karl Johan här. Stolt fjällskivning. Jag ska tala om hur det här ska bli. Jag kommer tillbaka precis nu. Jag har bakat baguette. På surdeg. Jävla tjat om surdeg nu för tiden, men det är ju... Det är på tiden att svenska folket vaknar upp. Ska vi skära såna här små toastar? Kan man, om man inte vill ha dem så feta, så kan man rosta dem i brödrosten. Jag tror jag ska göra det faktiskt, vi ska ha lite grädde i det här också. Nu är jag klart de här, och sen värmer jag på dem lite grann bara vid servering. Så... Så ska vi ha en liten chokrotafton här idag. Då börjar vi som så att vi tar en lök. Det här är lyx. Det
innebär. Det är för att få en liten start på den här grytan. Och en lämplig slev. Medan det där får en aning, en tors av färg, så öppnar jag en Elsass. Ja, det ska vara lite mycket buljong. Det ska bli så, så får det bli torr eller så krott. Och den här är ju från Elsass. Och är det en rätt från Elsass ska vi väl ha Elsass-vin. Det har jag bestämt. Det här är ju Alsace husmanskost, alla Alsace. Sen kan man ta en morot och lite rotfrukter. Så jag har pysslat ordning lite här. Lite mer lök kan vi ta i. Rustik. Ja, det var ett litet blad. Det kan vi ta bort. Det blir lite... Äpplet rimmar bra mot den där. Så, nu ska den här få bara ligga och ånga till sig så rotfrukterna och morötterna eller morötterna och potatis blir lite mjuka. Och under tiden som det där får bubbla lite så ska vi göra ordning fläsk och korv. Då har vi kasslen då klar. Jag tänker alltid på något annat när jag ser såna här kassler, nätstrumpor och sånt där. Så, då ska vi ta och stoppa i de här i en liten bukett så här och de här underbara korvarna. Ja, vi kör på surkålen här, det är inget att spara på det där. Och nu vill vi ha mera vin på det här. Som grädde på moset. Du måste pigga öronen. Ankan. Med all dess härliga. Vi kan ta buljongen här. Och fånga upp det här sista också. Och sen ska vi få nästan så att det får täcka här om jag har en liten släng där. Så. Så där går det till. Så jävla kolossalt gott det här. Så då är den klar, då kommer den här behöva stå en liten stund. Den blir lagom timing till gästerna kommer. På med locket, puttra lite, snygga till. Gör klart svamparna, äpplena in i ugnen. Jag är på banan. Kanske inte ser så himla gott ut det här, men det är det. Så, de får bli så där. Kan gömma till så kommer smakerna fram ännu bättre. Tjena Mats! Tjena. Kom in, kom in. Ta en macka, vad är det här för någonting då? Du ska hjälpa mig med vildsvin. Jaha, okej. Vad är vildsvinsider? Det här gjorde jag här en veckan. Rebensbjällen. Det kan man aldrig göra för oss. Inte heller tänkt att jag ska laga det nu. Nej, jag försöker. Ja, men tack så mycket. Ja. Hej Jocke. Tjena. Kom in, kom in. Hej. Hej. Välkomna. Vill ni ha öl eller vin? Jag tar lite vin. Ja, det gör du rätt. Ja. Varsågod och sitt. Akta nu så att vänta. Bränner du av barn eller sitt? Nej, men de här stresskorna är att man halkar så lätt. Okej, skål, skål. Välkomna. Skål. Tack.
nu blev de som vinerbrödsaktiga. Nu ska de här få stå och svalna lite grann. Så ska det på en glasskula och sånt där. Och det får någon annan ordna. Jag måste också faktiskt få äta någonting. Hej då. Jag älskar det. Så du får ju bara hoppa. Då ser man ju det på ett helt annat sätt än om man åker och varsar bil. Det tror jag. Gå. Grabbar, vi får gäst i köket nu. Håll ordning på grytorna. Måste lucka nu. Nu får du komma här nu. Var är någonstans? Jag är här, jag håller på. Jag är inom det nu. Här har vi luckan.